Med varje dag som gick började Emily känna sig mer hemma i sitt nya hem. Det som en gång kändes obekant började nu kännas lite mer som hemma. Och hon började hitta sin rytm i den nya staden. På morgonen njöt Emily av rutinen. Att vakna upp i sitt mysiga rum. Hon drog upp gardinerna för att släppa in solen och kände tacksamhet för värmen som flödade in. Under dagen gick hon i skolan och efter att hon slutat utforskade Emily mer av grannskapet. Hon upptäckte gömda parker, pittoreska butiker och lokala kaféer där hon ibland unnade sig något gott. Hemma hjälpte Emily sin familj med sysslor och uppgifter runt huset. Oavsett om det var att duka bordet för middag eller vattna växterna i trädgården kände hon en känsla av ansvar och tillhörighet i att bidra till deras nya liv tillsammans. På kvällarna kopplade Emily av genom att läsa en bok eller skriva dagbok om sina upplevelser. Skrivandet hjälpte henne att bearbeta sina tankar och känslor. Och hon fann tröst i att uttrycka sig på papper. När dagarna blev veckor insåg Emily att den nya staden långsamt började bli hennes nya hem. Hon hade fått vänner i skolan, hittat sina favoritplatser i grannskapet och skapat nya rutiner som kändes bekanta och trösterika. Med varje dag som gick kände Emily mer tacksamhet för möjligheten att börja på nytt på en ny plats. Hon visste att även om övergången inte hade varit lätt hade den fört henne närmare upptäckten av nya delar av sig själv och byggandet av ett liv fyllt med äventyr och möjligheter.